Vi talar om finanskris eftersom det handlar om en kris på finansmarknaden. Här finns flera dilemman. Å ena sidan har vi låntagningen som ökat och det har blivit okej att låna pengar och finansiera konsumtion, finansiera värdepappersköp och så vidare. Föreställ dig det här. Om du tar ett lån för att betala en bostad så har du alltid bostaden som säkerhet. Men om du tar ett lån för att köpa aktier och aktierna sedan sjunker drastiskt i värde, på vilket sätt ska du betala tillbaka ditt lån? Och här har vi ett av problemen med finanskrisen. Vi har lånat pengar och köpt sådant som vi egentligen inte borde köpa för lånade pengar. Om du har flera tiotusentals euro på banken och investerar dem i aktier och aktierna går dåligt, då har det ju ingen betydelse eftersom du haft pengarna på kontot och du har kunnat betala dina aktier. Men om du måste låna pengarna så betyder det att någon annan betalar dina aktier i praktiken. Länder har valt att överskuldsätta sig själv. Här ser vi USA:s statsskuld och en klocka som räknar ut hur mycket statsskulden är just nu. Det betyder alltså att USA har en statsskuld på 16 biljoner dollar. Och skulden per invånare, alltså varje invånare i USA, är av den här orsaken skyldig 53 000 dollar. Och om vi enbart ser till dem som jobbar och kan betala för sig så handlar det om 148 000 dollar per skattebetalare. Ett annat dilemma har varit att banker och finansinstitut har spelat med både lånade pengar och med vanliga personers pengar. Finanskrisen visade att det var nästan omöjligt att veta var bankerna och finansinstituten placerat pengar eftersom de paketerat om dem på så många olika sätt. Det här har gjort att många tappat förtroendet för banker och finansinstitut. Frågan är ju, vem är det som betalar i slutändan? Det finns många som försökt räkna ut vad finanskrisen kostat i förlorade arbetsplatser, bortspelade pengar. Och en siffra är 14 biljoner dollar, alltså USA:s BNP under ett år i praktiken.